Här är prinsen. Jag gjorde en video innan, men den var upp och ner tydligen. Så jag fick filma den här åt rätt håll. Jag vet inte vad rätt håll blir, om det blir så här och om det blir så här. Jag får skifta lite mellan de här två. Försöker VMAX ta prinsens gurka. Det kan man inte göra. Han är jättesugen på sin gurka. Det är roligt att den inte är större än honom. Och VMAX ska ha gått pinne. Om det nu är VMAX är för jävla namn så är det motorcykelmärke. De som inte visste liksom. Ja, så här ser det ut. Det är deras lilla vardag. Ibland så sätter de på gallret också. Men inte just nu. För att jag filmar. Jag ser min rektum kliar. Han har inte fört prinsen Nise än dock. Det är han som är förkyld tror jag. Det kliar så mycket. Oj, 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 oj. Åt en vegansk gurka. Han var flyttad på sig. Precis. Nej, nu säkert ni är stråkade mina små råttor. Så, hej då! Nej, okej nu, hej då!